Så, här har vi den. Ja, skjut. Bra. Så jag lite tentklabbar. Ah, titta vad fint. Kommer att ta sig fint ut. Jävlar! Ja, det är. De där små vetklabbarna är... Bra den där. Ja, de är 164 år gamla. Idag ska vi göra något väldigt spännande. Vi ska försöka skjuta en hjort och sen äta upp den. Jaha, vad är det för spännande med det då, tänker ni? Jo, vi ska äta den direkt. Står i klunga. Bokskott eller halsskott? Vad säger du? Ja, huvudhals om du har möjlighet. Om du känner dig bekväm med det, absolut. Jag vill ha så lite köttförstöring som möjligt. Längst ner är en kalv. Det är två kalvar. Tar du den vänstra eller? Ja, den nedersta. Fan. Det är koppor. Okej, okay, ni får hålla för öronen. Skott kommer. Jag skiter. Alltså. Tack. Förlåt. Förlåt. Jag sa skott kommer. Vad tjuter? Ja, det är som en Iron Maiden konsert. Det var ett fint skott ändå. Ja, tack. Detsamma. De ligger ju två kalvar. Snyggt. Fin. Den är ganska liten för att vara liksom i februari. De kan skilja sig rätt mycket nu, kalvarna, så här. Det är svårt att... Vissa kalvar kan ju nästan se ut som smalhindar, som fjolingar. Ja, den är liten och fin. Alltså det är alltid så här... Efter ett skott så blir det alltid så här... Jag vet inte, nej. Bara, det känns i hjärtat. Ja, men det tar som fan. Det känns absolut. Det är fantastiskt fina djur. Och samtidigt som man är någonstans är man ju lyckad att det gick väldigt, väldigt snabbt. Ja, nej, men alltså, jag får absolut skuldkänslor. Då. Samtidigt skulle det komma en grupp här nere skulle jag ju försöka skjuta en av dem. Så att det går ju över väldigt fort. Men när man sitter så här och ser det här fantastiskt söta, vackra djuret, då blir man ju absolut berörd. Och känner lite skuld. Men ja, lik förbannat är man där dagen efter. Men fantastiskt. Det är en liten hindkalv. Fint. Ska vi kolla på min? Ja. Det är så svårt att se skillnad på dem så här års. För vissa kan se ut som... Ja, inte hindar, men liksom, och det enda som avgör, det är ju faktiskt förutom kroppsstorleken, det är ju längden på nosen.
Okay. Här ser det tydligt att det är en kalv. De är ju liksom väldigt små fortfarande och ser väldigt, väldigt söta ut. Till skillnad från hindarna. Två fina, fina kalvar. Perfekt. Och vi måste skynda oss, eller hur? Ja, jag är bara tagen av stunden. Så att jag, ja, förlåt, vi väntar inte. Nej, men det är inte så. Men, det balla här är att vi ska äta de här hjortarna nu, inom en timme, innan rigor mortis, alltså likstillheten, kickar in. Rigor mortis, ja, det låter som ren ondska från en sån här Sagan om ringen film. Dödsrekvem, ja, det... och Mozart eller något så här. Låter hemskt. Carmina Burana. Vi kan säga likstillheten, men den sätts ju igång efter ett par timmar efter att vi har fällt det här nu. Och vad som händer är ju att ja, det finns ju en medicinsk förklaring till likstillheten, just att ja, men det finns en kontrahering utav musklerna och det finns väl ämnen i det här då som gör att det stannar i sitt ursprungliga fas, som så här till exempel. Skulle det här få ligga nu i 2 timmar så skulle det vara precis så här och väldigt stelt. Medan just nu så är det väldigt mjukt och det har liksom inte gått ut i köttet än. Jag har ju läst för länge sedan om att det kommer från ryggraden. Jag är inte så säker på att det är det, men jag har för mig att det är det, och ska man då komma bort ifrån den här likstillheten, så ska man då stycka av köttet från ryggraden. Okej, så det kan inte ha kontakt med benen för att... Nej, jag tror att det är därifrån det sprider sig ut. Jag är inte 100 på det här, men jag tror att det är så. Och jag menar, jag har aldrig ätit ett kött så här färskt här och nu. Och jag tycker det ska bli så spännande att se skillnaden på det. Vi hänger ju alltid, och jag gillar ju att hänga mitt vilt lite längre om det görs under bra förhållanden. Så att det här är ju raka motsatsen. Så att vi ska testa lite olika grejer, tänkte jag. Och se vad som funkar bäst. Okej, okay, men du, gå och hämta din kalv så ses vi nere i... Ja, här nere. Ja, vi ses här nere. Slänten. Nu har vi tagit ut det här och ska precis stycka. Och då tänkte jag så här, att varför inte testa någonting som borde vara egentligen omöjligt. Men jag vill prova det, och det är att göra en gryta på det här. Och då tänkte jag ta en bit utav steken att göra den grytan. Sen så ska vi använda innerfilén och även ryggfilén och se skillnaden på det. Och jag vill även testa att göra samma tillagning på steken. Så att, ja, vi kör igång. Fan, Lubbe! Lubbe! Ja? Ska du komma och hjälpa till lite grann? Nu har jag tagit steken. Tänkte du skulle få ta innerfilén och ytterfilén. Känn på det här. Mm. Men det är helt... Det är så mjukt. Precis som dina muskler när du spänner dem.
Det är inte mycket fett på den här, du? Nej. Så är kall dessutom, men det är väldigt mager. Så det är underbart på de här hindarna också, så man kan få den här härliga fettkappan. Ja, det är så underbart. Och vuxna hjortar innan brunsten. Efter brunsten är de ju helt slut. Magra stackare. Utmärglade. Kolla. Ja, men... Det luktar ingenting. Nej, det luktar så rent. Okej, det här är ju ett unikt ögonblick. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen. Jag tycker det är så jävla härligt. Det här är alltså pinfärskt. Alltså det kan inte vara färskare än så här. Alltså vi sköt det här för 20 minuter sedan. Ja, 20-30 minuter sedan. Ja. Nej, men det är så coolt. Och nu ligger det här. Och, alltså, nej, och jag, det är coolt. Det är fantastiskt. Jag har aldrig ätit det här förut. Så snabbt in på en jakt. Så att jag är så här supernyfiken och skulle vilja experimentera lite grann. Nu har vi massa olika detaljer. Vi har ytterfilén, vi har innerfilén, vi har levern. Och jag tänkte så här. Lever. Alltså helt pinfärsk lever här nu. Tänkte jag göra en dovkalvslever anglais. Nej! Jag älskar leversmak. Jag gör ju inte det. Nej, men jag ska omvända dig. Sen har vi den här ytterfilén då, som jag tänkte göra en... Alltså jag ser att du själv när jag säger ytterfilé. Nå, du vill att det är biff. Det är en ryggbiff. Jo, det är en ryggbiff, men det är också en ytterfilé. Vi kan säga så här, det är en sadel. Är du nöjd då? En utskuren sadel. Ja, en utskuren sadel. Annars blir det svårt. Alltså ytterfilén. Mm. Ja, men vi säger sadel. Eller så säger vi den stora. Ja. Det blir lite hur man... Den tänkte jag göra en tarte flambé, fransk pizza. Steka ost, okay. Gruyère-ost, och sen ska vi ha på den här ytterna skivor. Gruyère. Jag är grymt hungrig efter den här morgonen. Jag tycker att det här ska bli så kul. Jag undrar, om du ska göra gryta på den här, får jag ta innan låret? Absolut. Eller vad hade du tänkt att använda? För fransyskan är ju fantastisk för gryta. Liksom. Cool. För då, medan den puttrar, så kan jag få bjuda dig på en rätt. Gärna. Är du så? Ja. Vågar du? Det är klart jag vågar. Nej, men jag vet inte hur ni franska kockar är så kräsna. Åh liksom. Oh, gud, det här är min favoritdel på hela hjorten. Så, resten är dit. Då så, då tänkte jag min lilla gryta här. Jag kör lite olja i botten. Wild oliv. Sen så kör jag köttet. Vi har ingen så här sprakande ljud. Jag trodde man... fräste lök och sånt först innan man lade köttet, men det kanske var det. Ja, man bryner alltid köttet. Ah, ja. Men vi är ute i vildmarken här, så att vi gör så här. Det finns inga regler i vildmarken. Nej. Rödlök, morötter, champinjoner. Och jag har en liten surprise också till dig. Jag vet hur mycket du gillar det här. Jag tänkte, lite chili, vad säger du? Varför måste du ha chili i alla... Och då tycker jag liksom vi kör riktigt härliga. Men du kan ju ta bort det här vita. Nej, så. Bra. Okej. Chilin. Den åker ner. Jag tycker på riktigt att det är jättejobbigt. Jag fattar inte vad det här är inte så. Jag har ingen känslig snubbe, annars har jag inga känslor liksom. Jag gråter aldrig. Men chili gråter jag. Hörru, lugna ner dig. Du hetsar upp det. Okej, lite örter. Vad kör det? Jag kör lite salvia, timjan, rosmarin. Svartpeppar kör vi på också. No shit. Och svartpeppar är ju gott, eller hur? Som om kylen inte räcker. Saltet kör jag på sen. Varför då? När man smakar upp den. Just nu, saltet kommer ju bara dra ut vätskan på både grönsaker och på köttet. Så jag vill inte det. Jag sätter i smaken sen. Fattar. Så att, right, vi drar den här på elden. Gör det, då fixar jag min lilla surprise till dig här under tiden. Yes, gärna.
strimlat upp innanlåret här som jag nu tärnar fint för att vi ska göra en råbiff surprise. Va? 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 Gå! Jag viskar så att ni inte ska höra. Tänkte vi göra en som jag sa en råbiff på innanlåret här. Jag måste faktiskt provsmaka här. Mm. Eller? Det är inte supermört. Det är en jätteskillnad. Vet du vad? Jag hoppar här så tar vi det köttet sen. Tar vi de här filéerna istället. Provsmaka det här sen. Now we're talking. Nej. Ja. Kom. Du måste prova här. Herregud. Jag provade innan låret. Nej. Det var 6 av 10, det här. Det är overkligt. Det är inte klokt. För 35 minuter sedan så sprang det här omkring. Men vad är muskel. Det här för del? Filén. Ja, det är filén. Okej, du använder nej, men jag struntade in i låret för att det var inte tillräckligt. Inte, du känner skillnad. Alltså det funkar, men... Så det är mört. Det är mört, men det där är ju någonting liksom helt annat. Oblat. Ja, eller bara en nygjord geléhallon. Timotej. Herregud. Ja, otroligt. Men... Känner du smaken? Det är ingen... Nej, jag känner ingen smak. Alltså det är ingen vild smak. Men det är som om man är förkyld. Ja, men du får ju mineraltonen i. Jag kan inte hålla mig. Jag gör en råbiff på det här. Ja, gärna. Är det min surprise? Ja, det är så, jag är så dålig på att hålla hemligt. Jag ser fram emot det. Mm. Råbiffen, den görs ju normalt sett på innanlåret. Men... Ja. Ni hörde. Det var bra, men det var inte bäst. Så jag kör den på filén istället. Ja, nu gick ju förstås all rödlök till den här jävla grytan. Så att, skit i rödlöken, utan kör bara lite kapris. Kör lite salt, ching chong och lite schwarz pfeffer. Så, och det viktigaste av allt. Vackert i solen där. Så. Och så en liten spritze. Och så ägg on top. Kolla. Daniel, kom. Vieni. Är det färdigt? Ja, det är det. Håll handflatan rakt bara. Så. Voilà. Och så bara tryck in den där i köften. Ja, men... Jo, det klarar du. Lubbe. Skål. Tack. Jag vet vart det är. Jag kan blanda den med ägg. Mm! How good was that, though? Mm. Va? Mm. Can't hear you. Herregud. Mera. Ja. Mera, vi tar in några. Skit att det är segt. Ja, okej. Okay. Vad ska du göra med det? Vi fortsätter vår jakt på god mat här. Nu ska vi... Alltså, du älskar ju lever, eller hur? Har du käkat kalvleveranglé? Vi gör en dov kalvsleveranglé. Men jag ska omvända dig, det har jag sagt förut. Så att till det behöver vi faktiskt kapris, vi behöver lite smör.
Persilja i vanliga fall, jag har med mig koriander. Jag vill göra en extra kick. Vadå? Jaha, men, det, men för det är inte, koriander kan inte vara en ingrediens. Nej, egentligen inte. Men persilja då är jag fine. Då kan jag äta rålever, för jag älskar koriander. Men jag säger att du ska omvända dig. Och lite beter också. Fortfarande går att äta här. Vad säger du? Lite beter. Jag har dragit ett aluminiumpaket där på elden, som du ser bredvid grytan. Där har jag små beter som jag har bakat med bara rent smör i det här knytet. Det ska vi skära ner tillsammans med Kalle, eller med... Vi har så kul på jobbet. Ja, det är så härligt. God mat. Ja, nu kör vi. Underbart. Vad vi ska göra här, det är, vi ska steka den här. Och man får inte steka den här för länge. För den får inte bli så här torr och då blir den så här, då är det jobbigt. Gärna rå. Nej, men en liten kärna. Rå. En liten sashimi på levern. Nej, det skulle inte jag heller vilja äta faktiskt. Men en liten kärna i mitten. Så att vi ska steka den på ganska hög temp. På vår härliga murkapanna där borta. Salt, peppar. Inte så mycket mer. Sen går vi på med lök, kapris. Deglacera lite grann i den här pannan med skärvinäger. Och en liten skvätt rödvin. Mm. Okej? Okay? Avslutar med... Får inte vi dricka med det? Nej, nu får det vara nog. All right, jag förbereder det här. Salt är ju viktigt i alla väder. Och kan jag göra för dig? Så jag inte bara står här som ett fån. Kan inte du bara skada en lök? Skada en lök. Och så kan du strimla ner den. Det här med handskar, alltså det har jag när jag styckar och flår. Men ja, jag vet. Jag är inte helt hemma med matlagningshandskar. Nej, kan du finpa? Inte jag heller. Bra, skjuter vi det. Från och med nu, aldrig med handskar. Tänker du ha handskar på dig? Jag tänkte, fan jag också det. Jag har bara för att göra det. Jag tänker du. Fast i matlagning borde det vara jag som gör som du. Så, är det här bra storlekar? Funkis. Super. Kanon. Lägg dig på en sån där, så tar du med det. Ska du kunna kalla det här plankstek? En planklever. Planklever. Ska vi signalera lite till de andra indianstammarna så att de kan komma och smaka på vår mat ut? Så vi får gäster. Nu är det mat! Nu är det... Kämpa den här, kolla. Oj jäklar vad fina, är det bara smör? Bara smör. Okej, ska vi köra den här rätten? Ja, det ska vi. Vi börjar med lite olja. Tar du lite smör? Jag kör alltid lite olja först. Varför kör oljan först? På grund av att den tål högre värme. Ja, precis. Hur mycket vill du ha, en tredjedel eller hälften av det här? Nej, alltså nej, lite smör. Vi snackar liksom en centimeter där. Det blir en halv centimeter. Om du inte hade hällt på oljan först hade det här aldrig hänt. Tror du det? Kan vi inte ta en ny skiva? Nej. Ska vi inte slösa med råvaror? Okej. Okay, yeah. I do as you say. Går det bra eller? Nej. Jag behövde hjälp med en grej. Ja, jag vet. En liten grej. Lite smör. Jag lägger den på kanten så får den åka ner. Ja, men... Åh, den badar ju smör. Kolla. Va? Alltså, de här indianstammarna kommer misstolka de här signalerna. Kommer inte att skalpera oss. Det är svårt att skalpera mig i och för sig. De bara, nej, vi får ingen fäste här. Vad fan? Det är fokus här. Ja, förlåt. Kolla på den här. Åh, så gott, så gott, så gott. Kan du inte lägga ner de andra så alla badar i smör? Okej. Lög! Perfekt. Nu tar vi beten här. Ja, men kolla de här betorna. Jag vänder på de här nu. Nej. Nej. Jag vänder inte på de här nu. Nej. Kolla på de här betorna. Ja, titta. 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 Alltså när man gör på det här viset, när man kör aluminiumfolie, ett paket. Och så alla smaker sitter ju kvar liksom. Ja. Och blir det så här svart, så är den här bränd här. Men det gör ingenting. Bara skrapa bort det här svarta. Du, den är inte riktigt våg den här plattan. Nej. Okej, då vänder vi dem här. Med den? Fan, jag tänkte att det var lättare att komma under med. Var lite försiktig.
Tänk att vara kolare. Tänk att sitta i ett tält och framställa kol med milor förut. Fy. Ja. Fan, de och kan vi, inte bli lite gamla alltså. Och vi klagar på det här. Lubbe. Yes sir. Räcker du mig skärvnägen? Tack. Och när jag är på det här så kör du på ungefär lika mycket rödvin som jag har på vinäger. Är du med? Ja, men ganska, ganska... Ja, snyggt gjort faktiskt. Och nu koriander. Tar du bara topparna här, eller? Allt. De är allt, så, hela skiten. Allt går att äta på en sån här. De är så späda, de jag här koriander. Jag älskar koriander. Det är lite thai-lever. Eller lever-thai-style. Okej, nu är den klar. Nej, känner den smaken. Jag tänkte mig förröka. Jaha, ja, hoppas det. Mm. Lite jobbigt. Jag tycker det. Men... Det var, vet du vad det första som slog mig va? Rådjur. Jag bara, jag såg en bild av rådjur. Ja. Och sen så kom vommen. Ja, men. Nej, men en vommskjuten. Ja, men. Ja, men. Öppna. Ja, men sluta. Nej, men. Fick du den känslan av det här? Galen, eller? Nej, nej, ja, nej. Det finns ju ingen... Hur kan du känna den doften? Du är galen. Det här smakar väl fan inte vommen. Can't do it, sorry. Kan vi göra något med ja, ryggbiffen så länge? Jag har liksom, det här har varit snacks hittills. Ja, det var ju okay. Förrätter. Mm. Det ligger en, fan det är en lök här. Ska du ha en ja, lök? Ja, jag har glömt bort. Kan du skicka den? Tackar. All right. Nu kommer vi till varmrätten. Nu börjar vi bli hungriga efter alla de här förrätterna. Okej. Okay. Vi ska göra en tart plan B. Och jag har faktiskt förbakat. Det ser nästan ut som sådana vanliga tunnbröd. Liksom. Men det är en surdeg. Som har fått kalljäsa. Man kavlar ut den här så bakar man den här väldigt, väldigt kort utan att få färg. Då kan man ta med sig den här. Vi ska steka de här. Och när den här är stekt så vänder jag på den och då river jag över lite gruyèreost som jag har med mig. Och jag har en liten överraskning faktiskt. Det är så att hjärta har vi inte använt idag. Den här har jag saltat, torkat den, eller saltat, rökt den och torkat den. Så den här är kallrökt. Och den här ska jag riva över alltihopa. Sen kommer igen den här lite härliga järntonen och röktonen som blir en smaksättning till hela rätten egentligen. Och sen kommer det gå på lite picklad chili, alltså Lubbe får säga vad han vill, men picklad chili det är fan riktigt, riktigt gott. Speciellt i den här rätten. Jag kommer riva över lite broccoli på, lite crème fraîche för att få den här extra krämig och härlig. Sen kommer jag steka den här ytterfilén, helstekt, och sen skiva den här i tunna skivor. Mycket salt och peppar på, lägga på den här och sen så viker man ihop den här så det blir som en taco ungefär. Och äta den och det kommer vara... Alla de här smakerna med den här gruyèreosten som smälter in i crème fraîchen, grönsakerna, chilin. Bon appétit. Känner du gruyèreosten? Så inälvarna kan vi säga. Det vet vi, det kan vi äta liksom. Ja. Även fast du inte gillar lever så. Men hjärtat går ju också att äta liksom direkt sådär. Filén går ju att käka rå. Direkt, utan problem. Och ytterfilén smakar vi på rå. En lång bit innan vi stekte den och då funkar den också alldeles utmärkt. Så att det bör också gå bra. Men just kanske nu börjar det hända någonting med köttet. Men då är det någonting i köttet. Du, vi har glömt min gryta. Det har vi gjort. Ska vi...
Det här ska ju bli väldigt spännande faktiskt. Okej, Lubben, nu. Alltså, jag har inte öppnat den här sedan jag satte dit den på elden. Jag har inte nog glömt bort den. Uff. Nej, är det så att den har... Har den torrkokat? Nej. Ja, det är fan på hårt, kan jag säga. Det är inte mycket vätska kvar. Jäklar. Men det intressanta här, det är att ta en köttbit och... Men du, det doftar ganska gott. Det doftar sjukt gott, men... Ja, men det funkar. Ja. Alltså du, det här... Ser du vad, det är poröst. Ja, men det har ju kokat sönder. Det är klart, eller hur? Men... Det är tjoj ändå. Så vi kan ju säga då att... Ska vi göra en riktigt god gryta någon gång? Då hänger vi djuret. Då hänger vi djuret innan, helt rätt. Kan vi gå och sätta oss... I solen? Ja, gärna. En märklig konsistens på den här grytan. Jag är så förvånad. Det ballar ju att det går att käka liksom muskler, helt pinfärska råa muskler. Ja. Och det smakade väldigt gott. Ja, en dag minnas. Alltså, vilken dag. Det var helt otroligt. Och att vi fick varsin kalv också. Man skulle nästan kunna tro så här. Jag tror att folk kan tro att om det här var liksom uppgjort liksom. Mm-hmm. Men det här var på riktigt. Nej, men bara den grejen liksom att vi har fått testa det här. Det har stillat min nyfikenhet en liten gnutta faktiskt. Mm. Skål för det. Skål. Underbart. En sak till. Glöm inte att prenumerera.